Larmet avslaget. Då har vi skickat iväg låten. Det ska bli jättekul att se vad de kan göra av det. Ja, då har jag tagit emot vetskapen om att vi ska spela in en ny låt med Distor. Nej, det var Distor som ringde precis. Asså. Ja, vi pratade om... Men kan väl inte heta Distor? Men jag har en bra text till den, tänkte jag. Och den går så här: Bagare Bengtsson är död, han har bränt sig på bröd, han har själv bakat i sig en limpa. Okej, okay, vad fan heter åsna på engelska? Då kommer jag just på att han är en serie självmordsmördare. Och det rimmar ju inte. Hej! Du har inte hört den, men vad tycker du om den? Hur fan ska jag kunna veta om jag inte har hört den? Nej, den riddare som rider på en jävla åsna. Tuppe, kom hit. Rooster. Och efter en halv dag så har jag lyckats ladda upp små videoklipp i OneDrive också. Tack för mig!